Och om man inte åker till Göteborg i sommar kan man åka till en New Age-festival i Värmland. No Mind-festivalen norr om Molkom. Mm, det har man ju bokat in. Det har du bokat in redan. För några år sedan så var ett brittiskt dokumentärfilmsteam där och gjorde en film om den här New Age-festivalen. Folk åker till den här lilla festivalen för att meditera, ägna sig åt power yoga, tantra sex, de kramar träd och de finner sig själva på olika New Age-vis. Och det här dokumentärfilmsteamet följde en australiensare som inte alls trivdes i den här miljön. Han är en tågluffare som har följt med en tjej upp till Sverige och han begriper inte alls var någonstans han har hamnat. Den här miljön är bara irriterande för honom. Och som åskådare fattar man först sympati för den här australiensaren, för det är verkligen en väldigt knäpp miljö och man garbar åt alla dessa hippies. Och just när man tror att det inte kan bli knappare, då dyker Regina Lund upp och läser dikter. På riktigt? På riktigt. Det är en riktig dokumentär det här. Som gjorde succé på Göteborgs filmfestival men som sen inte har visats i svensk tv. Och jag har heller inte lyckats hitta den på svensk DVD alls. Mm. Konstigt nog, för den är riktigt, riktigt gripande och rolig. Nu finns den på brittisk import-DVD. Okay. Men, vågar du visa något? Vi ska se en scen då deltagarna i New Age-kursen lär sig att skapa energifält runt sig själva. Genom att ta fram all energi de har i kroppen och koncentrera sig kan de skapa osynliga barriärer. Nästan som ett sorts transcendentalt självförsvar. Och det är en kvinna här som lär sig att skapa ett kraftfält så att kursens ledare ska kunna springa rakt mot henne. Och hon ska kunna stöta bort honom med hjälp av det osynliga kraftfältet. Vi ska se hur det går. Where were you guys? Where the fuck were you guys? Vad hände där? Problemet med att skapa transcendentala kraftfält är att det inte fungerar.